när det gäller att man utlyser som vi har tittat på det här. Och så både hur det är och vilken man utsätter på det här sättet på den här stället och vad vi får man lära sig. Så att vi har fungerat att vi kan ta sin kan ha så. Men man är ju helt förklart att kanske vill man också ha prioritet som hur vi kan vara goda i det här stället. Det är skulle inte ännu mer få oss till hur ska vi ha stödja i forskning i forskningsförhållning. Hur vi skulle kunna komma på att vara en mat, vilket kan göra en förändring som ska få beställning när det kommer in i första eller en forskningsbegrepp eller en omställning som gör att vi skulle kunna vara en mycket större förändring i ett sätt att vara en mycket bra förändring innan vi skulle kunna anställa på det innan forskningen för oss. Det är en fråga som vi har i stället att det är ett sätt att vara en mycket bra förändring och sedan göra att man kan få en förändring. Det är också lägre på att vi vill göra något som är tillsammans. Det är så att det är ökande och det är ökande och det är ökande och det är ökande. Men man vill vara effektiva som politik och det är frågan om resurser för storskalig digitalisering som är något som vi i hög grad saknar idag men som vi också i hög grad skulle behöva. Jag kan, ja, den fungerar. Jag kan ju också lägga till rent krasst från ett forskningsperspektiv tror jag. Det är ju inte så lyckligt att det material som kanske är relevant för en specifik ansökan finns på ett ställe. Det kan vara så att vi har delar av det material som jag är initierad av, medan Riksarkivet kan ha andra delar som är relevant för den forskning som vi vill göra. Just därför är det också viktigt att vi är i synk när det gäller frågor kring digitalisering och så vidare och vi jobbar gemensamt för att just kunna ge tillsammans ge det bästa stödet till er forskare. Mm. Och sen tänker jag också att det är ju vår förhoppning är att det blir enklare för forskarna om vi som samlingsinstitutioner pratar ihop oss så att inte forskare behöver har liksom olika ingångar och regelverk och budskap beroende på vilken institution man hamnar hos och vill jobba med. Sen är det också en annan jätteintressant fråga därför att materialen känner ju inte alltid institutionernas gränser. Så att det finns ju en annan otroligt värdeskapande om vi pratar ihop oss mer. En fråga som har kommit upp i chatten också är just det här som ni tog upp i presentationen också kring liksom, hur lång tid i förväg ska man vara på banan då, för att få verkligen hinna få det stödet och den kontakten med kulturarvsinstitutionen och forskningarna innan. Och ni tog upp 3 veckor och sen så var det någon i chatten fråga liksom, men egentligen är det liksom, hur många månader är det för att också få ett bra samarbete? Har ni något liksom
När ska man som forskare börja kontakta en kulturarvsinstitution? Är det när man har en idé eller är det när man har en... Hur konkret måste man vara? Erfarenhetsmässigt men också utifrån vad ni vill. Hur ser ni på det? Jag skulle säga att så tidigt som möjligt. På KB har vi 3 veckor. Då garanterar vi att ni får ett svar. Att underlaget ändå är kvalitetssäkrat och så vidare. Men det behöver inte betyda att ansökan blir bra för det, utan det, ju tidigare dialogen kan komma igång, och som jag var inne på, gärna skissartade idéer, så att vi kan börja föra dialog, för det stärker också er ansökan. Jag kan ta som exempel, vi har några ärenden nu, vi har haft en pågående dialog med de forskarna i över ett år. Inför kommande ordinarie utlysningar nu, de som Kim listade. Men vi har haft andra ärenden som har hållit på i 4 år och innan det blev beviljade medel. Och där har ju dialogen pågått under hela tiden, där vi hela tiden också har skruvat och vi har förståelse för vad forskarna behöver också har också ökat. När vi tar beslut, ett av de stora missförstånden är ju när vi tar beslut, alltså vi kan ju bara ta beslut om vi vill gå med i ett projekt och stödja det på den informationen vi får. Och framförallt vår förståelse för den här informationen. Så jag skulle säga, ju tidigare vi kommer igång, desto bättre. Men sen vet jag också, själv som forskare, man är ofta ute i sista minuten. Men det är inte rekommendabelt. Men jag är väl skyldig själv till det då och då. Jag skulle också vilja lägga till att ibland så går ju turen omvända hållet. Att det faktiskt är forskare från våra myndigheter som kontaktar er på lärosätena. Så att man kan tänka likadant där, att vi kan ju inte heller komma 2 veckor innan deadline och kontakta er. Utan ja, tänk på hur långt i förväg skulle ni själva vilja bli kontaktade. Och sen så får vi göra liksom det bästa vi kan av situationen. Riksarkivet har inte någon senast 3 veckor, så vi har ingen sån policy, men det borde vi ha såklart. Mm. Så att titta lite på datumen som är publicerade nu. Har ni en idé, så som Kristoffer sa, börja redan nu. Det räcker med en sida så att vi vet ungefär vilket håll ni drar åt, och då vet vi också ungefär vilka personer som skulle kunna passa, resurser som kanske finns och så vidare. Mm, tack. En fråga som har kommit upp är också lite om olika i chatten är ju liksom vilken organisation är expert på vad? Jag tänker det finns ju många kulturarvsinstitutioner och ibland är det svårt att veta liksom vad finns materialet och vem kan hjälpa mig om jag vill jobba med audiovisuella material eller så. Hur ska man orientera sig i den här djungeln om man är liksom som forskare inte är insatt i den här liksom allt det här? Har ni några bra tips? Är det bara att fråga någon av er eller är det Jag vet faktiskt inte riktigt rakt svar. Som ni säger, det är ju väldigt svårt ibland att veta, och det är därför det är viktigt att ha kanske ta kontakt tidigt och följa upp, för det kan ju visa sig att man tror att det är på rätt ställe. Och jag kan också säga att vi kommer få en FoU-samordnare, forskning- och utvecklingssamordnare på Riksantikvarieämbetet som börjar i början av nästa år. Helena Viktor kommer komma in då, så att då har man en bra med fram, och som sagt Inger kan man ju höra av sig till. Men ibland så är det bra liksom, just att ta kontakt med, liksom, skicka ut en fråga och liksom fråga, hör jag av mig till rätt person, och så kan alltid någon leda en vidare. Och det kan ju som sagt också ibland vara så att man känner till att det finns något på någon av så att säga, de mindre drakarna på andra museer, eller kan säga, men de här har haft det här projektet och gjort något liknande. Prata med dem, få lite inspiration och idéer från dem, vad som funkade bra och inte funkade bra och så. Så det kan ibland vara just att man har tips på någon annan institution eller kulturarvsinstitution som har gjort någonting liknande. Mm. Våra respektive, jag tycker det är en bra fråga faktiskt. Vi bör nog fundera på den. Men det är klart att i nuläget så är också våra respektive register och kataloger en sorts primär ingång. De ger i alla fall en
hyfsad översikt om vad som finns i våra samlingar. Sen är ju de inte alltid, som Kristoffer var inne på, heltäckande. Det finns mycket som vi aldrig har hunnit förteckna eller katalogisera. Och det är ju ett problem som vi sliter med, får jag säga. Jag kan ju tycka det att om man är en nationell institution så ska vi kunna svara på frågan om vi har ett visst material eller inte. Det är liksom en sorts golv för vår verksamhet, och ibland så når vi inte riktigt upp till det golvet, och det borde vi göra faktiskt. Men jag tycker den här frågan får vi ta med oss och fundera på. Sen en annan fråga som plockas upp också, det handlar lite om det här det proaktiva perspektivet. Alltså att det finns ju vissa samlingar som förvaras på kulturarvsinstitutionerna som är så omfattande att en forskare i ett forskningsprojekt skulle ha svårt att få medel att digitalisera den samlingen. Hur ser ni på det, en fråga egentligen? Tänker ni er liksom att ni kan hjälpa till att liksom finansiera en större digitalisering som skulle kunna stödja ett forskningsprojekt eller så? Det är kanske snarare en fråga också kring hur proaktiva är ni för att tillhandahålla forskningsbara kulturarvssamlingar som är digitaliserade? Jag kan börja. Från Riksarkivets håll, så det här är en resursfråga. Det kommer vi inte ifrån. Det kan vara så att vi redan har planerat att digitalisera en särskild samling som vi ser har ett stort intresse hos forskningen. Men har vi inte budget för det så är det ju ingenting vi kan gå in och göra. Men vi håller ju på att se över en långsiktig FoU-plan och hur verksamheten ska se ut. Och finns det möjlighet att man skulle kunna frigöra sådana resurser, så är det naturligtvis som någonting som vi skulle vilja möta, det vi tillsammans kan gå in och finansiera. Men det är inte så att vi har en budget där vi kan lägga in frivilligt på olika digitaliseringsprojekt i dagsläget, utan det handlar om vad vi strategiskt måste titta på för tillfället hela tiden, tyvärr. Jag håller med helt och hållet. Det vore ju en önskedröm att vi satt på en fri resurs på några 100 miljoner sådär, som vi kunde använda för att fylla på projekt som vi tyckte var strategiskt viktiga för forskningen generellt. Men där är vi ju inte. Vi skulle gärna vilja uppnå det. Man kan ju ha visst, vi kanske ska komma tillbaka till det, men återstartsutredningen har ju väckt vissa förhoppningar. När man pratar om ett antal 100 miljoner per år till digitalisering av den typ av samlingar som vi har. Men det är ingenting som finns i årets budget i alla fall, varken i regeringens budget eller i oppositionens budget. Så att det får väl vara en förhoppning så länge. Men jag skulle kunna svara så här, att om det bedöms som strategiskt viktigt för långsiktiga behov inom forskningen, och det rör sig om en mindre tillskott för att digitalisera en hel samling, så visst är vi beredda åtminstone att diskutera det. Det kan också bero på sådana krassa omständigheter, om jag nu får fortsätta en stund, som att vi ibland får över pengar i slutet på året. När vi har lyckats inte riktigt göra av med vad vi trodde att vi skulle göra av med. Det har hänt nu i år på KB. Därmed kan vi också använda ett antal miljoner för att digitalisera två av de mera betydande svenska dagstidningarna, nämligen Tidningen Arbetet och Göteborgs Handels- och Sjöfartstidning, som precis just nu håller på att digitaliseras uppe hos Riksarkivet i Fränsta. Och det gör vi ju då när vi liksom lite oväntat gör ett överskott som vi kanske egentligen inte borde göra, men då kan vi i alla fall använda det till någonting som är väldigt nyttigt för forskningen i ett långt perspektiv. Nej, men det är precis som ni säger, en institution har ju sällan fria medel för att möta enskilda forskares behov. Däremot den strategiska digitaliseringen långsiktiga, hela samlingar eller serier, det jobbar vi med. Men man kan ju säga att hela den digitalisering eller digitisering på institutioner har ju inte någon stor budget. Vi får ofta söka medel själva för det. Tack. En annan fråga är,
Upplever ni att ni har ju ni på något sätt försökt samla er som institutioner och motparten, så att säga forskarna. Det är ju någon som frågar som upplever, det är väl ett påstående, men att som önskar större dialog mellan, som sagt, att den här dialogen fortsätter mellan forskarna och er. Mm. Upplever ni att det finns en part på forskarnas sida som för deras talan? Jag tänker, de är ju oftast väldigt, så forskningen är ju olika beroende på vilka forskarfrågor man ställer sig. Finns det något sådant arbete där kulturarvsinstitutionerna har en dialog direkt med forskarna på ett samlat sätt just nu? Vi har våra respektive forskarråd. Det är ju ett sådant forum. Annars är ju samordning av forskningen som att valla katter. Det är ingen lätt sak. Det kanske skulle vara ett värde att bara återkomma i den här formen med hyfsad regelbundenhet. Det kan ju vara ett sätt att föra en dialog, inte med ett organ som samlat representerar forskningen, tror jag kan bli ganska svårt att skapa. Möjligen, förutom våra forskarråd då. Men med forskare och forskning mer generellt utifrån intresse. Vi får väl utvärdera hur den här dagen har tagits emot och hur vi har uppfattat den också. Mm. Vi hade ju också en seminarieserie för ett par år sedan tillsammans med Nordiska museet för att gifta ihop forskning och samlingar. Och det blev väldigt fruktbart när vi hade den här väldigt konkreta frågor från forskare till oss på samlingsinstitutioner. Jag ser fram emot att den här dialogen fortsätter, att vi kan ha de här mer undersökande seminarierna när vi lyfter gemensamma frågor. Det tror jag är väldigt befrämjande. Både för vårt arbete för att möta forskningens behov och för er att ha dialog med oss direkt. Mm. Jag kan bara kommentera där. Jag sitter ju ofta mer just i den här rollen som forskare forskare som tar kontakt med mig. Och när vi satt och planerade inför den här dagen, en av våra största utmaningar just är att hur ska vi få forskare att få information om att vi kommer ha den här dagen och den här presentationen. Och det är ju verkligen jättesvårt. Det finns massor med universitet och högskolor och forskarna sitter dessutom på andra ställen, och på varje universitet och högskola så finns det massor med olika institutioner och sådana saker. Så att jag tycker att det där är faktiskt en utmaning och som vi borde liksom försöka se. Är det här någonting man skulle kunna hitta någon gemensam ingång eller portal för att visa liksom vad är det som pågår på Riksarkivet, Riksantikvarieämbetet och KB som kan vara intressant för forskningen också. Just för att som forskare är det svårt att veta, det händer saker hela tiden. Och det där är ju en kommunikation är en jätteutmaning. Och sen kom ju det upp lite, tror jag också, att frågan kom. Ja, den här presentationen, de har spelats in och de kommer tillgängliggöras som video. Men vi behöver texta dem, så det tar ett litet tag. Och vi kommer under tiden tillgängliggöra våra PowerPoints som PDF-er. Så vi mejlar ut när det finns och delar i sociala medier. Och hjälp gärna till att dela själva. För ni vet kanske själva, ni som är här, vilka som borde lyssna på och höra om det här. Mm. Det går vi över till ett annat spår här som också väckte stort intresse. Och det är hela frågan kring det här som handlar om den nya forskningens nya digitala möjligheter, kan man väl säga. Och det är egentligen just kring FAIR och interoperabilitet och sådär. Och då är väl en intressant fråga är ju kring språkval och forskning. Därför att forskning idag bedrivs ju kanske på engelska i större utsträckning än vad det tidigare har gjort, medan kulturarvssamlingarna är skrivna på svenska. Och då är väl en fråga, hur ska man tänka där och kring språkval liksom och så, och när vi tillgängliggör utifrån de här två olika språklogikerna så att säga. Har ni någon, är det någonting som, det är ju en väldigt specifik fråga, men kanske finns ett allmänt svar. Ja, ett allmänt svar. Ja, men alltså dels är det ju att som sagt svenska är ju vårt myndighetsspråk och det är också det som finns i våra förvaltningssystem. Men poängen just med vad den digitala utvecklingen har lett till, det är att det är inte jätteenkelt, men det finns nu som sagt funktioner för att det i KSAMSÖK till exempel så mappas massor med olika kulturarvsinstitutioners samlingar mot liksom vissa generella begrepp som då finns i liksom internationellt och på olika språk. Så ju fler länder som jobbar med det här och med sina språk
språkvokabulärer, så gör det ingenting att det råkar stå någonting på svenska i våra samlingar. Sen den andra utmaningen, det är ju mest det här att särskilt när vi pratar kulturhistoria, det finns vissa begrepp som är så otroligt specifika för landet och stället som man bor på. Och det är ju där som, och det är därför vi måste kunna behålla de orden, för de har ofta ett väldigt, beror på vilken tid och plats som de används i, så därför ska de kunna finnas kvar. Men där kan man också som sagt jobba med auktoritetslistor och sådana saker där man lägger ut definitioner som också kan översättas till fler språk så att fler förstår. Vad menar vi med torp? Vad menar vi med olika? Så att jag tycker man ska inte släppa det svenska språket. Och som sagt, det är inte så att man tror att man måste sitta och göra sina datalistor på engelska om det inte är så att det passar för just det man håller på med. Men just därför ska man tänka på att om jag jobbar med standarder och om jag jobbar med länka data, då kan faktiskt en maskin hjälpa till med översättningen av det här framåt. Mm. Det var ju också en annan fråga som har lite med samma, det är den här. Hur vet man vad som är en, liksom, vad är, när är någonting en persistent länk? Vilka auktoriteter är det jag ska använda? Det är en hel del frågor just kring det här med hur vet jag att jag är, följer den här, de 10 budorden här som vi läste kring, liksom för att ha en god, alltså arbeta på ett bra sätt kring liksom forskningsdigitaliseringen, om vi säger så. Kan ni ge något, liksom, någon känsla av väg där? Ja, nej, jag kan inte säga, alltså, jag kan säga så här själv från egen erfarenhet. Just det, jag satt och jobbade med min egen dag just för att lära mig vad är problemet. Och problemet är ju ofta just att det finns väldigt mycket information och listor. Du ska få hoppa in här, Inger, också. Nej, sen. Ja. Men, och det är en utmaning. Och det tycker jag är något vi behöver ta med oss. Att vi måste kunna göra det mer enkelt att göra rätt. Vi behöver lite mer, man måste gå från, det är bra med generella vägledningar, men vi måste börja gå över till konkreta handledningar. Men i grunden så kan man inte säga rakt av, ni ska använda X, Y och Z. För det som sagt, det beror väldigt mycket på vad man sitter och forskar på. Sitter jag och forskar på östasiatiska material eller sitter jag och forskar på svenska kartor? Det kan vara olika typer av vokabulär. Men det måste vara enklare att hitta det och det måste vara enklare att hitta de här länkarna och de här liksom, metoderna att använda. Så att där håller jag med om att jag tycker inte att det är tillräckligt enkelt i nuläget. Och det är något som jag gärna skulle vilja se att vi alla jobbar. Och där just där finns en vinst av att gå ihop Riksarkivet, Riksantikvarieämbetet och KB som ju då täcker in ett ganska stort brett fält av den kulturhistoriska forskningen. Och se om vi kan landa i lite mer tydliga liksom, rekommendationer. Nej, för där är just också, vi fortsätter lite på den här, det är just samma område och det är väl en fråga. Ser ni en väg framåt för just att jobba med ökad standardisering kring auktoritetssystem eller att hitta, liksom, att ni som institution också kan hitta en rimlig nivå? För forskarna, tror ni att liksom, behöver de hjälp? Att, eller vem är det som ska göra vad här, så att säga? Vem är det som sätter auktoriteterna? Är det ni eller är det de? Skarp fråga. Oj. Och egentligen skulle vi bolla den här frågan till dig, Johan. Ja. För du har ju faktiskt suttit och jobbat med det här med DigiSam. Så att jag funderar på, har du några... Ställer man så allt för skarpa frågor, då får man dem tillbaka här. Nej, men jag har DigiSam. Ja, nej, men jag tror ju också att det är, jag kan själv kommentera även att jag kan nog se då större vilja, tycker jag ser i chatten också, på en ökad vilja att hitta en samsyn och en standardisering eller att få mer rakare rekommendationer än vad det bara var för några år sedan. Och jag tror att det handlar om att vi alla ihop har en större insikt om vad som krävs för att jobba med en ökad digitalisering av vår sektor. Det krävs en ökad standardisering. Och det handlar ju inte om att gå in i forskningsmetodik eller i hur man arbetar, utan det handlar om att hitta ett gemensamt sätt att beskriva det. Och där kan man ju tänka att de stora kulturarvsinstitutionerna kan ju visa vägen genom att hur de beskriver informationen i sina samlingssystem. Och det kan ju på ett sätt vara en sätt att visa vägen för forskningen, tänker jag. Samtidigt som det är viktigt att få en feedback på hur de vägval som vi gör faktiskt fungerar eller inte fungerar. Så det är ju en interaktion det måste handla om. Nej, och det håller jag helt med om att det är också så som du börjar med, Lars, också. Att om inte informationen som vi tillhandahåller används, då är den ju i praktiken meningslös. Så det är ju i användningen som nyttan och effekten uppstår. Och det här är ju en viktig interaktion, tänker jag.
Ska vi se här om vi går vidare här. Jag kan ju fråga då, sker en diskussion mellan forskningsfinansiärer och kulturarvsinstitutioner om kraven på databehandlingsplan och så vidare? Och då kan väl jag svara från Digisam då, som representant från det, att just nu pågår inga direkta diskussioner mellan Digisam och finansiärerna direkt om hur datahanteringsplanerna ska se ut. Det har ju skett tidigare, men just nu är det inget aktivt arbete från Digisams sida där. Men det här är ju också ett sätt, tänker jag, den här diskussionen om att också etablera en sån diskussion. Mm. Vill ni andra kommentera något på det eller fråga? Alltså, Vetenskapsrådet har ju en arbetsgrupp för datahanteringsplanen där många av oss ingår. Jag själv sitter där. Och hela det här arbetet någonstans bottnar ju i diggarutlysningen där Digisam i högsta grad var med i början. Tillsammans med andra aktörer, SND och så vidare. Så att jag tycker ju att via våra myndigheter så har ju Digisam stort inflytande ändå, och kulturarvsmyndigheterna är med i det här. Vi tittar ju till exempel på hur de här mallarna kan se ut och också hur olika sektorer inom både myndigheter men också inom forskningen. Alltså vi är så olika, humaniora skiljer sig från samhällsvetenskap och vi i vår tur skiljer oss från naturvetenskap, medicin och så vidare. Så att det pågår ju ständigt ett arbete för att förbättra så att datahanteringsplanerna kan bli de här levande dokumenten de ska vara. Ska se, då det, det är ett viktigt budskap också, som ni säger allihop, att det här är ju ingen fast materia, det är ju liksom rörlig materia. Vi måste ju förändra och förbättra, och vi tar gärna input också. Men just som ni sa, att det är... Jag tror det är viktigt att jobba med de här handledningarna, att göra det lätt. Man brukar ju säga att det ska vara lätt att göra rätt, och det är inte alltid så lätt. Men det är ju en ambition som vi försöker bidra till också, och ta gärna dialog med. Ja, jag tror också att just diggarutlysningar som Kim nämnde var viktiga. Dels för att skapa en sorts medvetenhet hos oss om vad som faktiskt krävs för att det ska bli bra projekt från oss och från forskningen, men också att föra oss gemensamt nära varandra och få oss att inse att vi har väldigt mycket gemensamma utmaningar. Och en av de frågor som har kommit upp i det sammanhanget var väl just behovet av utvecklade datahanteringsplaner. Där kan jag kommentera också, som ni säkert har sett, men Eva Stensköld från Riksbankens jubileumsfond har kommenterat också att från och med 2022 så är det ett nytt krav att datahanteringsplanen bör finnas med även redan vid projektstart. Så att, och där säger hon ju också det att det är, ska vi se här, att det handlar ju om att det är frågor liksom kring dem, att det handlar väl om att sätta ett minimikrav. Liksom, och det handlar väl lite om att det inte handlar om att sätta jättespecifika hårda, utan det är väl som du sa, det är en flytande materia, tycker jag. Ni andra kan ju läsa chatten. Mm. Ni kan göra. Ja, det har trillat in jättemycket frågor här precis. Jag skulle kunna följa upp där, dels vad Eva skrev i chatten också, vad Lars precis nämnde. Att någonstans börjar ändå bollen rulla någonstans. Det är ju inte en slump att vi tre sitter här idag, och vi har börjat såg nödvändigheten av ett sånt här seminarium, som jag ser det ändå första seminarium. När examenen kom som möjliggjorde de här diggarutlysningarna, så togs nog vi på lite grann på sängen, men även forskarsamhället lite grann. Helt plötsligt ska kontakter på ett helt annat sätt mera förväntades ta en mer djuplodande kontakt med kulturarvsmyndigheterna inför ansökningarna och så vidare. Vilket jag tror jag blev ett uppvaknande för oss alla, de luckor som vi hade. Det blev väldigt bra, men det blev också väldigt hektiska veckor. Kort framförhållning, men också från vår sida, vi var inte tillräckligt förberedda på den anstormningen av ärenden som kom in. Och sen... de medlen, så har ju dialogen ändå fortsatt hela tiden. Och vi
det närmar sig ändå nu någon slags samsyn kring de här frågorna där vi pratar ihop oss, forskarsamhället är med och pratar och även med finansiärerna. Vi är alla tre måste hitta en slags samsyn kring de här frågorna som inte fanns innan egentligen ska jag säga de här digra pengarna kom. En annan fråga som vi kanske också lite i presentationerna pratades om just själva bildfångsten. Okej, nu har vi bestämt vad vi ska göra. Hur ser ni på det? Är det någonting som ni tänker att ni alltid kommer göra in-house? Hur tar ni ställning till vem som utför det arbetet? Är det idag det? Sker det internt hos kulturarvsinstitutionerna eller använder ni externa aktörer? Det är en fråga från chatten. Ja och nej. Ja och nej. Jag kan svara för KB:s del. Vi utför ju väldigt mycket digitalisering av tryckt material tack vare den här förnämliga anläggningen som Riksarkivet har byggt upp i Fränsta i Medelpad. Där digitaliserar vi alla våra dagstidningar till exempel. Och den samlingen är ju snart uppe i 32 miljoner sidor. Så där har vi lagt ner väldigt mycket arbete. Och det tycker jag har fungerat oerhört bra. Det finns ingen anledning för oss att bygga en egen fabrik när Fränsta finns för tryckt material. Däremot så digitaliserar vi själva flera hundratusen timmar av material in-house här, inte här i Humlegården utan på Karlavägen här i Stockholm. Så där kan man ju snarare prata om en sorts arbetsdelning. Vi har hittat en relation som fungerar bra. Vi fortsätter att jobba med AV-material och litar fullständigt på Riksarkivet när det gäller den största delen av vårt tryckta material. Sen gör vi en del tryckt in-house, sånt som är väldigt känsligt till exempel, där det har märkliga format som inte riktigt passar att skicka upp till Fränsta. Jag kan bara lägga till det att det här är en fråga som berör oss alla och som berör också Digisam-samverkan, att inte uppfinna allt för många fabriker på allt för många ställen på ett väldigt okoordinerat sätt, utan snarare återuppväcka eller hålla liv i tanken med ett antal starka nationella digitaliseringsnoder där vi samverkar kring olika materialtyper och där kanske vi som representerar de stora institutionerna också tar ett nationellt ansvar. Tack. Vi fortsätter då. Vissa frågor kanske till och med lösta här för att jag inte hunnit kolla allting i chatten här. Men en fråga är väl, det är en person här, Anders Lindholm, som verkligen understryker vikten av den här tidiga kontakten mellan forskare och samlingsinstitutioner som vi alla varit inne på. Och jag tänker att är det liksom som enskild forskare, finns det en poäng att kontakta er även innan bara för att orientera sig, få hjälp? Det var någon, om jag tror att det var du som sa, att det finns ingenting bättre än när en person på samlingsavdelningen träffar en forskare och liksom möts i materialet. I det här kan man boka tid för det? Ja, självklart. Men så det är väl en bra uppmaning till exempel att kunna boka, att just börja interagera också som enskild forskare med materialet, tänker jag. Lite det här på Anders Lindholms uppmaning här och ert jakande. Så ni som är forskare kanske liksom också ska våga ta kontakt, tänker jag, med kulturinstitutionerna direkt. Och se, det värsta som kan hända är att ni säger att ni inte har tid. Kom och ta en förutsättningslös fika. Absolut, välkomna. Då ska vi se här. Nu jobbar vi vidare här i chatten här. Det är många som pratar om för länsmuseum och kommunala, liksom, på den kommunala nivån, under den statliga regionala nivån. Hur ska de komma i kontakt med forskare? Kan ni ge något tips till dem hur de ska i bättre utsträckning kunna få hjälp av de här forskningsfinansieringen för att också i ökad utsträckning kunna digitalisera sina samlingar? Har ni något liksom medskick till dem eller någonting som, ja, vill ni säga någonting? De kämpar ju med andra förutsättningar kanske än vad ni gör. Ja, jag känner igen det där väldigt mycket och vi hade några möten med FOMU, bland annat liksom forskning vid museer för några år sedan när vi pratade om museiuppdraget. Jag tycker ju personligen att framförallt så skulle jag verkligen vilja skicka med till forskarna, glöm inte bort det där
lokala museet, arkivet, regionala museet, ta kontakt med dem också. De har jätteroliga saker. De har oftast en närmare gång mellan liksom sina samlingar och kanske kunna göra utställningar och förmedlingar och sådana saker. Så att se dem som en enormt bra resurs. Ta med dem också. Oftast är det så att jag menar, för kulturarvet är uppdelat och fördelat på många olika ställen. Kanske börja med att ta kontakt med ett mindre museum och ett arkiv och sen gå vidare med de stora. För det finns, de har också just behovet av att få in forskare som kommer med idéer och inspel på att det här är jätteintressant, det här är jättekul, det här kan betyda de här sakerna. Och de har samtidigt kunskapen om vad som finns i sina samlingar och arkiv. Det skulle vara jättetrevligt om man, jag ibland känner så här, tänk om man liksom hade någon sorts sån här mässa, där man liksom bara museer och arkiv visade upp liksom vad man har och forskare fick gå dit och myllra runt och berätta om sina idéer. Det kan vi ju kanske ha någon vision om framöver, men just det här att som forskare så tycker jag att det är väldigt lätt att man blir blind för dem och den kompetens som finns på museer och arkiv i ens närhet. Mm. Vilken spännande idé att göra en sån mässa. Vi är ju inte helt utan resurser ändå. Skulle vi inte kunna ta den idén också vidare? Vi har ju pratat om öppet hus för forskning. Ja, gemensamt är också en sån fråga. Men jag håller verkligen med om, glöm inte era... de samlingar som finns i museer överhuvudtaget. Och museer har ofta både bibliotek och arkiv. Så att det är enorma resurser som finns och väldigt mycket möjligheter. Och sen kan man ju också hoppas att det som blir resultatet av ett sådant närmande också mellan forskare och de lokala institutionerna som är många och intressanta, att det går att länka ihop med det nationella kulturarvet så småningom, så att man hittar kvalitetsnivåer, format och lagringssätt som gör att det här så småningom blir en digital helhet. Mm. Det är kul här, för i chatten här så är det de som föreslår här då att starta ett nätverk mellan små aktörer för att diskutera hur man kan göra samlingarna mer tillgängliga för forskare. Mm. Det låter som att ni tycker att det är en bra idé, så kanske den här mässan också kan komma till skott då. Och det är också det blir en lång, mycket diskussion kring det där, hur de mindre ska kunna jobba också mot forskare. Så det var en intressant, tack för de orden. Man efterfrågar ju också liknande möten här i chatten, att återkommande att fortsätta det här och också kanske utöka både till forskningsfinansiärer, att ta med dem som föredragshållare, men också andra institutioner, allting från universitetsbibliotek till länsmuseum och så vidare. Är det någonting som, det är någon som frågar här om det finns samarbete med lärosätena så att säga, mellan kulturarvsinstitutioner och lärosätena. Är det en framkomlig väg att prata med varje enskilt lärosäte? Eller föredrar man att det är varje forskare, ska de komma till er eller ska ni komma till dem? Alltså det är ju en väldigt viktig fråga, en utvecklingsfråga, att vi som institutioner har mer kontakt med lärosäten, absolut. Vi har ju kontakt med lärosäten så tillvida att vi har vissa projekt ibland, men på en mer övergripande strukturell nivå så tror jag det skulle berika oerhört om vi hade med den typen av övergripande kontakt. Jag tror att om man ska liksom bli ännu mer proaktiv så skulle vi ha god nytta av en löpande dialog med, vad ska vi säga, studierektorer, forskningshandledare och så vidare, för att få ett mer allmänt begrepp om vad är det för frågor som är intressanta. Ja, det kan man ju kanske läsa i regeringens forskningsproposition, men det blir på ett väldigt generellt plan. Men man skulle behöva en löpande dialog helt enkelt med de som i praktiken håller i forskning i meningen ansvarar för forskarmiljöer, ansvarar för doktorander och så vidare. För att det finns ju en viss spårbundenhet där också. Vi vet ju att många doktorander kanske fortsätter med sitt tema ganska långt fram i livet. Man investerar mycket i en avhandling och sen bygger man vidare på det. Där finns någonting att lära sig för att vi ska kunna sen förstå de stora dragen i forskningslandskapet. Vad är det vi skulle kunna förbereda för någonting, för att återknyta till någonting vi pratade om alldeles nyss? Och vad är det för trender vi ser? Vad kan vi förbereda? Hur kan vi som bäst hjälpa
forskarna och ha den här öppna dialogen som är till väldigt god nytta för både oss och er. Mm. Ja, på Riksarkivet så har vi börjat titta lite grann på hur de här kontakterna ser ut med lärosäten och framförallt med Centrum för digital humaniora och arkivutbildningar såklart, i och med att det är ändå Riksarkivet. Så att där försöker vi ha en typ av kontakt där vi också möter föreståndare på de här olika centrum. Vi pratar igenom vad de har för behov i till exempel undervisning och så vidare. Nu under covid så har det varit jättesvårt med undervisning i och med att vi inte har kunnat tagit in kurser och visa arkiven och så vidare. Men då har vi byggt upp en digital resurs så att då har vi personal som sitter i till exempel Göteborg och Lund som kan ta en undervisning i Uppsala. Så vi har ju också fått den resursen tack vare covid kan man säga. Men jag skulle också vilja, vi har ju uppdraget att vi ska samverka med forskare, det tror jag vi alla tre har. Men däremot så blir det svårt för oss ibland att liksom driva stora forskningsprojekt i och med att personalen är uppbunden på annat. Så även om vi vill ha den här kontakten, vi har personer som är designerade för att ha kontakt med forskarvärlden, till exempel jag själv, och jag har ju också en forskningsledare på Riksarkivet, Olof Karsvall. Vi har ju det här i vårt arbetsuppgift kan man ju säga. Men det är också svårt för oss då två personer att ha den här kontakten med alla lärosäten. Så att även om det känns tråkigt så tycker jag ju att det är någonstans lättare om ni kommer till oss, för att det är så svårt för oss att veta vilka ni alla är. Och i vår tur då att vi är öppna på hemsidor och så vidare med vem där man ska kontakta oss. Och så gör vi vårt bästa för att skapa en översiktlig bild av allt som pågår. Ja, jag tänkte inte följa upp det. Jag vill inte lägga resurser på stämningen, men har vi koll på tiden? Vi ska ha en avrundning också. Mm. Så att vi hinner med allting. Ja. Mm. Ska vi se om det var någonting mer som vi vill ta upp här i chatten då. Det är mycket diskussioner kring proaktivitet just också och idéer på, det kan ni ju ta del av sen, hur möter vi forskarna och varandra, allting från som sagt, digitaliseringens dag till, och där kommer ju aspekter om att både mindre institutioner är mer flexibla och rörliga och kanske också på det sättet kan ställa om snabbare när det kommer forskare, men och också just allt det från att ha dagar där man kan bjuda in forskare och presentera intressanta material man tror har potential till tvärtom. Då. Så det finns ju många, en stor engagemang kring just hur ska vi möta, som kulturarvsinstitutioner, möta forskarna och tvärtom. För forskare säger att det är inte alltid lätt att veta vad som finns och på vilket sätt. Och tvärtom, vi är inte så lätt att veta vilka forskarna är och hur man kommer i kontakt med dem då. Ska vi se om det var några mer frågor innan vi rundar av här då? Får jag säga en sak bara i anslutning till det här, är det vi som går till forskarna eller forskarna till oss? Eller lärosätena? Lärosäten är ju inte bara forskare och studenter och handledare och så vidare. Det är ju också forskningsbibliotek till exempel och arkivfunktioner. Där finns också material i hög grad. Och det är väl viktigt att se den resursen. Vi från KB:s sida har sedan 1,5-2 år tillbaks ett samarbete med fem av de största lärosätesbiblioteken i den här så kallade fluggruppen. Stockholm, Lund, Umeå, Uppsala och Göteborg, som handlar om håll i nu, digitalisering av det samlade svenska trycket. Och det låter sig ju sägas. Och vi har bestämt oss för den ambitionen för att ge oss själva en liten spark i baken, men också en passning till våra uppdragsgivare att det här är viktigt att göra. Och vi har materialet, vi vill göra det, det finns ett stort behov av det. Däremot kan vi inte säga när det kommer att bli klart. Men vi har påbörjat bygga upp en struktur för det här arbetet och där är ju då lärosätena. Både forskning och samlingar i ett och samma. Det är viktigt att komma ihåg det. Tack så mycket. Tiden har som sagt rinner ut här och jag tänker att jag var tack för alla jättebra frågor som har ändå skapat en ganska spännande diskussion med lite högt och lågt här, men jag tycker att det var kul att höra era perspektiv och så.
Jag känner att tiden rinner iväg, så jag tror att jag egentligen lämnar, och jag har liksom också bidragit lite här, men allting handlar egentligen om hur kopplar vi ihop oss som människor och som samlingar och som institutioner. Det är ju det som är digitaliseringens potential. Mm. Och jag tycker en sak som jag tycker framgår är att vi kanske ska vara mer nyfikna på varandra. När ni undrar någonting så kontakta som forskare, kontakta en kulturarvsinstitution och kanske vice versa. Att det kanske ibland också börjar i det mellanmänskliga. Mm. Innan vi går över i det digitala och det tekniska och det här med auktoriteter och hur gör man. Vi kanske måste koppla ihop oss också som människor ibland. Mm. Så med det är vad jag säger. Och tänker jag, om ni har några, vi har några avslutande ord ni vill säga innan vi rundar av, så tackar jag för mig. Mm. Tänk på det som att vi har en kontaktannons ute. Och vi tar... Bekantskap sökes. Forskare sökes. Bekantskap sökes. Mm. Vill ni säga några? Ska vi säga? Vi har, Mikael. Vi säger några avslutande ord. Ja. Vill du börja? Ja, men kontaktannons var bra. Det här är ju, det kan man, det är en bra metafor tycker jag. Vi är ju inte så farliga. Jag kan tänka mig att ibland finns en viss respekt för de här gamla, lite högtidliga institutionerna som vi representerar. Våra byggnader inger ju också en viss respekt ibland. Man känner sig ganska liten när man står på KB:s trappa. Och vi har en historia av våra lärda verk. Alla kanske inte känner sig inbjudna. Det vill vi nog gärna ändra på. Vi är som sagt inte alls farliga på något sätt. Det går bra att ringa eller mejla eller kontakta oss på något annat sätt. Och det går bra att ta en fika faktiskt. Ganska förutsättningslöst också. Man behöver inte ha ett konkret ärende. Att bara orientera oss om vad vi gör och vad vi står för och vad vi har och vad vi kan erbjuda och hur vi kan samarbeta om våra kalendrar så medger förstås, för vi har ju en del andra saker att göra också, men vi bjuder gärna in till det, så här en date, apropå kontaktannonser, va? Vi dejtar gärna, blind date tror jag i fortsättningen. Sen tycker jag det här med digitaliseringens dag låter ganska... Digidag. Digidag, ja. Där vi skulle kunna ta många frågor som har väckts idag vidare och kanske kvalificera dem och gemensamt bli ännu bättre på att jobba ihop och på att skapa ny kunskap. För det är det vi vill göra. Vi får suga på den karamellen, och det här med mässa också tycker jag var spännande. Kanske inte helt lätt att få till stånd, men en spännande utmaning faktiskt. Att inte bara vara vi tre utan en mycket större krets som kunde prata ihop och prata med forskningen. Hur som helst, som sagt, det här tycker jag har varit jätteroligt, och det ska bli spännande sen att läsa alla synpunkter och frågor i chatten. Och det får vi också utvärdera, hur vi ska gå vidare på bästa sätt. Det enda tror jag vi kan säga säkert är att det här är som sagt början på någonting, och vi kommer att återkomma. Mm. Och stort tack för att ni har lyssnat. Det känns lite konstigt att sitta här, för vi sitter här i en KB:s hörsal helt tom. Det ser inte ni, men vi ser att här sitter, borde ha suttit 150 personer. Ni sitter på Zoom istället. Och det ger lite konstig känsla faktiskt att prata rakt ut. Det som vi gör nu egentligen för oss i tomma intet. Så det vore nästa gång väldigt roligt om ni satt här istället och inte i era Zoom-bubblor faktiskt. Ibland så tror jag att det kanske ändå befrämjar samtalet lite mer att se varandra i levande livet. Vi hoppas på det. Mm. Och då uppstår de här spontana mötena också som är så viktiga. Jag vill poängtera verkligen hur viktiga de här diggarutlysningarna har varit. Det är ju enormt stora möjligheter både för forskning och samlingsinstitutioner att det i ansökningar ingår digitalisering, tillgängliggörande av samlingar och material. Berikan, och vi har som jag tror det var du som sa, eller någon av er sa, att vi har lärt oss så mycket under det här diggar. Det har liksom accentuerat vissa frågor, hur viktigt det är med samsyn till exempel, hur viktigt det är med förberedelse, hur viktigt det är för oss att kunna förbereda och det vi vill hjälpa forskningen med och hjälpa oss själva, det är ju att
kvalitetssäkra ansökningarna. Så att vi hinner ta reda på så mycket som möjligt för att hjälpa projekten och forskningen att bli så bra som möjligt. Vi vill ju att våra samlingar används. Och vi vill minska avståndet mellan det digitala och det analoga. Alltså att det enorma analoga materialet kommer till användning och digitaliseras och utvecklas. Och då när det gäller, det var så intressant att höra och det, när ni pratade om FAIR data. Hela bakgrunden till det, det handlar ju om hittbarhet. Och hittbarhet över tid. Och vi kan ju inte veta hur informationen ska användas i framtiden. Hur gärna vi än skulle vilja så har vi inga kristallkulor, så vi vet inte hur det kommer att se ut i framtiden. Det viktigaste är att det är kvalitetssäkrat så att det går att återanvända och det digitala livet förlängs och används cykliskt. Och jag tycker att det här har varit, även om vi sitter och pratar ut i ett tomt rum, så pratar vi med varandra och vi pratar också med er. Vi tycker det här är otroligt viktigt samtal och vi kommer att återkomma. Vi vill tacka för alla initierade frågor och allt intresse här. Det var superintressant. Och vi går hem och funderar på den här mässan, helt klart. Det ska vi göra. Tack så mycket allihop. Tack ska ni ha. Vi hörs igen.